Hede. Jag kan inte mer. Jag har varit helt ställd själv. Det är så liten plan. Jag har varit helt ställd. Jag glömde att följa med. Gustav, attackera bollen! Inte rädd, Gurra! Kommer den så? Kom med på en gång, killar. Bra. Bra Gurra! Slangla killar! Det är bra Gurra. Hamman, Hamman kom. Ja.
Ja, kom, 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 nej, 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 spela kompis! Fötter, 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 spela fötter! Det är för långt in där, Kimmen! In höger, Jakobsson! Vad spelar du? Jo, vi hittar hålet. Jag kommer. Så är det. Framåt, framåt, framåt. Bra, kom! Gula, kom! Påsätt, påsätt! Kimmen! Snabbt! Här bor Gula, här bor Timpa. Bra, Timpa. Timpa. Kom Oliver, Oliver dit, dit! Ja men bra start. Det är jättebra killa, bara försök hålla bollen på marken och rulla som jag. Ja bra Lukas! Bra Hugo, bra! Hitta kompisar, Hugo fot! Menesson rörelse, bollsida! Jakobsson! Närmare Gustav! Ge mig det på marken! Men det är din, det är din, det är din, jag kan, så ja. Bra. Och stanna kvar med laget. Närmare era killar! Jag vill kompa fot då. Bra. Det är uppe i hålet, Lukas hålet, hål två! Där är jag. Ja, gå Oliver, fortsätt! Var backen, backen! Innan studs, innan studs! Bra, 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 plocka ner, plocka ner! Bra, Hugo! Ja, din Lube. Har inte rätt på att försöka plocka ner den, Lube. Bra! Stoppa in i näsborren eller? Bra spelat Bjelby! Ja, vad brukar någon näsblå? Kom då! Kom då! Jobba, jobba! Lukas Nelson med bröjtar! Fina, då har vi vaskat fram ett par boll i helgen. Kom, Lukas! Mycket bra. Vad kan vi göra? Ja, det är lite tufft där, Lube. Bra, man. Spela! Bra, dit, dit, dit! Kör, Lube, kör, Lube, kör, Lube! Bra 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 Lube! Kom nästa Lube! Här med rörelse! Första och andra kille! Ja det var försök! Bra Hugo! Hem igen Hugo! Hugo! Bra Lube! Bra byte! Fint! Kom Emma, kom Emma! In i mitten Hugo, in i mitten Hugo! Bra Gula! Ordentligt till att utkasten, rörelse förbered er! Wait now! Wait! Wait! Ja! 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 Ja!
två kastar på fötter. Två. Stå och sover. Stå och sover. Vad gör du? Jag bara börjar tro på er själva nu. Man är slut. Peka inte! Peka inte! Spela fötter, spela fötter, spela fötter! Nu är jag kompisar! Jobba timmen, jobba timmen! Jobba timmen! Nej! Peka inte! Backa till, backa till! Skära ut, skära ut! Hammar! Bra! Ja, vi skjuter, han kommer. Det är kanske svårt att göra här, men det är alldeles för lite bollar. Det är så jävla mycket grejer som springer hämta bollar hela tiden. Även om man liksom inte är modig och försöker det ändå mot. Den här planen är väldigt känslig. De sticker iväg. Men, och vi har i alla fall tyckt att det är tre bollar på plan. Höga, höga! Ja, spela på frågan, kortbolag. Gå, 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 gå! Spela! Närmare, Gustav, närmare! In, bara med! Nej, tappar dig, grej! Ja, jobba, Kim! Hej! Det är bra. Sända den nu. Bra kämpat. Skicka Simon höger, Felix mitt. Jag brukar inte för tidigt. Lukas Nenne som visar andra hålet. Jo, jo! In i mitten, Kimmel! In i mitten, någon! Hallå! Jag ser det. Bra försök! Håll Lukas! Vänd om, Lukas! Vänd om! Låt dig vakna! Vakna! Kom igen, kom igen, kom igen! Jakobsson! Bra, Lukas! Bra! Är det ingen båt här? Sätt fart! Stanna till! Jag har en jävla bakom dig, Tim. Och då går någon. Bra! Bra spelat, Jakobsson! Bra! Tim, bra! Jättebra, alla jular! Vi kan inte stå och titta på honom i spelet här. Kom igen! Rätt sida! Noel, dra loss lite grann på motståndet. Rörelse nu! Första öra, gubbe Lukas! Använd fötterna! Lukas, kom! Lukas, kom! Det är män, håll! Aj! Ja, det är jag! Men det går! Han är bakom! Bra, Kimmen! Bra! Kom, kom, kom! Vad god, Lukas! Lukas! Lova mig igen! Lova mig igen! Ja, det är fint. Smäll lite, Lukas! Jobba hem, Lukas! Ta några steg hem! Lennison! Nu är rätt sida, bra! Bra Jakob! Jakobsson! Öke Juliusson! Nu har vi hittat hålet, Nelleson, andra hålet! Jo, men så tog det på Nilsson. Ja. Vi där, vi där. Kom igen, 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 k
Ja, det är bra. Bra spelat SFK. Jag bara kastar in på era killar. Så ni inte låter dem vända om. Kimmel ut. Kom en Emerson. Tack. Ja, det ser jag. Jakobsson. Ah. Det är bra, Noel. Det är bra. Bra Jonte. Lukas, ta inte upp det som du har gjort. Du vinner boll direkt när du är tätare på. Tätare på. Gör jobbet, killar. Jobba hålet. Gå på andra, gå. Fall in i banan. Kom, jobba hårt där, killar. Lukas. Jag jobbar ända fram nu, Lukas Nennesson! Nej, Lukas! Kolla Lukas! Så ja. Ja, det ska komma Kimmen, det är bra Lukas! Syn nu Kimmen! Vänta! Vänta! Fina kol Lukas, små byte! Tacka killar! Det är tyst! Kolla båda hållen, du har en fri här! Jo, vi hjälper Herman! Jo, vi hjälper Kimmen! Grej! Närmare spelare, kolla nu, närmare spelare. Så ja. Ja, det var nog. Kom hemma! Kom, två set! Såja, bra Angie! Närmare! Lugn och fin, Tim! Lugn och fin! Jo, bevisa det lite. Lugn, Tim. Jo, andra boll. Plocka ner. Hej, gula! Var du långt, Dede? Så ja. Gula, vi måste gå på huvudet hela tiden. Jag har inte spelat så här. Kom! Nästa! Spela på rätt vän! Spela framåt! Hjälp till, Hugo! Kom igen! Vad dumma! Vem är det? Hola. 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 Hola.
Ja. Gustav, Gustav, wat meer huis. Ja, det är bra, Sollentuna. Det är bara att fortsätta. Den sitter. Börja med att sätta de tidiga passningarna, Love. Du får möta. Bra kämpat, Sollentuna! Kom igen! Bra! Backa då så du inte får en överlag. Ja. Ja, det skulle kunna få en felträff. Och så måste jag ta den över istället. Kom igen! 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 Stå där. Nära på. Härligt, Sollentuna! Det går fort, det gör inget.
Kom igen killar, nu vänder vi på det här! Fortsätt pressa! Nära in på, släpp inte en millimeter! Nej, var inte rädd Edde, håll bollen! Vi kan hålla den! Ja! Till nästa gubb och gula! Tight. Gustav, det är din kille där. Kom igen. Gustav, in i mål, in i mål, in i mål. Inget trams. Ja, det är bra. Snyggt. Lukas, ställ upp nu riktigt. Det är bra.
bättre jobb på. Hej. Här man kom sen. Du känner på väg här man. Du känner på väg här man. Från Gurra! Släpp bollen, Oliver! Gurra, stanna kvar lite grann där. Låt backarna ta honom. Hjälp Noel! Noel får jaga själv hela tiden. Hjälp honom nu! Oliver! Följ med Oliver! Vad hans? Bra spela killar! Fortsätt! Grabbar, hjälp! Gurra, låt han vara! Låt backen ta! Jag måste gå på rygg! Lennison! Kom igen! Framåt! Nej, det är för spelet! Jonten, fokusera på matchen så att du är på rätt sida. Härlig killar! Puss, nu har vi tagit dig in! Oj, shit. Lennison med, och sen är vi ära bort lite. Kom till! Jobba hem, Helga! Bra spelat! In i målet, Jakobsson! Jakobsson in i målet! Kanten, Lukas! Du måste få ett längd pinkast. Vi kom Lukas ner som bakom! Stick Lukas! Rätt sida Jonte, rätt sida! Ligger och samla i mitten Love! Lugn! Ligger i mitten Love! Jobba! Hej,
Din kast pojka! Ställ upp Jola på mig! Go! Amen. Kom igen, försök Jola. Prova, in i mitten. Så stanna centralt nu. Kom då! Bra tänkbar! Kör du väl! Hjälp Jola! Det är din sin fall. Så ja.
Hon är mitten Lucas. Det är Lucas Nelson. Lova in i mitten. Nej! Ja!